åka hem till min favoritmoster för att laga hennes specialrecept. Den så kallade böcklingen från Hagfors. Hallå! Hallå, moster! Hallå! Hur är läget? Jättebra, kul att se dig. Ja, du, detsamma. Nu ska vi laga en liten släktspecialare som jag har förstått. Ja, ska vi göra. Ja, vad blir det för något? Det blir en böcklinglåda från Hagfors. Ska du se vad jag lagt fram det här. Ja, den är ovanligt stor, den här böcklingen. Det är ju strömming som är rökt, det vet du va? Okej, det vet jag. Eller jag har fått lära mig det idag. Men vad är det som vi behöver? Vad heter receptet? Vad kallar du det? Jag kallar det böckling från Hagfors. Hagfors. Det har du kunnat länge. Det har jag kunnat sedan 60-talet, vet du. Har gjort varje jul. Jag förstår. Vilka ingredienser är det så att säga som krävs Man för den här böcklingen från Hagfors? Färsk, väldigt nyrökt och fin böckling. Och sen lägger man i rader, förstår du, äpple och lök och rödbetor och kapris. Det ska vara en rand till. Ja, det ska det vara. Nu tar vi lite kapris också. Tycker du om kapris? Jag älskar kapris. Och sen ska det vara en vanlig god vinaigrettsås. Mm. Vitvinsvinäger, fransk senap, vitlök och rapsolja. Och så lite kryddor, dragon framförallt. Och du har redan förberett en sån här? Den gjorde jag i ordning i går. Och så häller man på och går över hela den här. Varenda rand. Du, vad innehöll den här såsen? Vitvinsvinäger, fransk senap, vitlök och rapsolja. Och så lite kryddor, dragon framförallt. Är böcklingen klar nu? Nu är den klar. Nu är den färdig. Böckling från Hagfors. Ja. När man ska avnjuta den här på julbordet, vad dricker man? En god öl, det är ju bara så. Ja, då står jag alltså i begrepp och pröva Mosters special. Tycker jag. Ja, böckling från Hagfors. Ja. Jag slevar på. Ska man dricka öl först? Skål! Du, det var inte alls dumt. Böckling från Hagfors. God hård macka till, inte dumt heller. Knäckebröd. Det här behöver man alltså inte vara ett proffs för att laga, utan jag har alltså tömt hela tallriken och moster Jannas specialböckling, den från Hagfors, den är en garant för en god jul.